Lokalfotbollen är på El Fantastico. Det är första derbyt mellan Matfors och Luxta sedan 2018. Men det blev ingen rolig match här, tränare Andreas Jonsson i Matfors. Nej, för Luxta var det väl det, men inte för oss. Så är det. Nej, jag tycker vi inledde bra första kvarten, men man vinner inga fotbollsmatcher. Var påställd vid en kvart. Men sen släpper ni in två hörnmål. Mm. Det har man inte råd med. Nej, så är det. Vi har varit stabila på fasta defensivt, men jag vet inte vad som händer. Ja, vi får analysera så får vi se. Sen hade man trott på en forcering i andra, men det kändes som den aldrig kommer riktigt. Nej, vi är inte påställda. Vi är inte beredda att kriga. Vi visar ingen hjärta. Jag tycker... Nej, jag är jättebesviken. Jag vet inte vad jag ska säga. Vi visar ingen hjärta. Vi är inte beredda att tävla. Så kan man summera. Luxta är hetare på allt. Men det är märkligt när det är väldigt fantastiskt och det ska ju komma automatiskt, tycker man. Så är det. Oftast är det ju så fotboll. Ett lag är bättre, ett är sämre. Idag blir det sämre. Med råge. Ja, kan vi ta revansch mot helgen? Nej, vi ska gå på sommarledighet. Vi går på sommarledighet. Nej. Tänkte ja. Vi. Men hade det varit skönt att få en match nu? Ja. Direkt på, eller? Nej, det är bra på... Gå på ledighet och så får vi tillbaka Mario, Berre, Jonte, Riknå och Borra. Bland annat som är skadad. Axel Hedenström kom också tillbaka. Så jag tror vi har en bra höst. Det är som det. Några vill ge beröm idag? Ja, Joel Molin får godkänt i morgon. Det är väl allt. Övriga spelare och ledare underkända med råget. Ja, men då får vi önska Andreas Jonsson och Matfors en trevlig sommar med lite tack, nya tåg efter uppehållet. Tack. Ja, tack.